Okej, nu ska jag göra en liten julhälsning till min kära far och till andra människor som honom, håller med honom. Ja. Så här att jag står långt till vänster på den politiska skalan. Men jag tänker bemöta folk som så mina avsikter är att bemöta folk som inte står så långt till vänster på den politiska skalan. Och orsaken till att jag ger mig på dem här har ingenting att göra med alltså, skulle jag prata med normala människor, alltså andra människor som alltså folk som lyssnar på i det här fallet Lennart Matikainen, så skulle jag inte bemöta dem så här som jag eventuellt bemöta honom, så vidare de ville hålla en rimlig konversation med mig. Alltså så länge man är seriös. Jag undrar varför Lennart inte kan hittas på Twitter. Men skräp. Lennart Mati. Kontroll C. Nu har jag kopierat det. Jag är fattig och mina saker gör inte som jag vill. Jag hoppas att mitt huvud klarar av att göra det här, för att jag sover lite för länge, så min epilepsimedicin, ja, kvällsmedicinen hinner gå ut innan morgonmedicinen går in. Så, ja, det här är Lennart. Och många äldre herrar lyssnar på honom. Och jag vill komma åt, och jag vill, ja, som folk jag känner har förmodligen läst den här artikeln, eller hängt hans forum på Facebook. Nu vill jag fråga min pappa en sak. Om jag hänger långt till vänster och deltar i Pride och andra sådana här saker, vad tror du hans följare gör med mig då om de får tag i mig? Men jag menar, hade jag velat, och nej, jag skulle inte skada någon, för att hade jag velat skada någon hade jag fått Lennart alltså, retorik. Då hade jag ljugit om min motpart. Vi ska kolla igenom den här. Så här, hon, den här personen, det går inte så bra för hon. Wallenstam menar att det här är ett bevis på Lennart kommer, ja, hej nyheterna, alltså vilka nyheter är det här? Hej, hashtag nyheterna. Så vilka nyheter pratar vi om? Lennart Matikainen om ursäkt nu, när det visade sig att han hade rätt. Så hon menar då antingen hon föll eller något sånt där, är inte så smart, vilket jag beklagar, men alternativ, alltså, för att den här bevisar inte någonting annat än att han erkänner att han har gjort det han har gjort, och jag kan bevisa det därför att
Här har hon klippt ut var den här grejen kom ifrån. Jag kan bevisa så här. Jag har redan gjort det i förväg så att jag kan göra det igen. Bara skriva så här. Fyra. Där. Så. Och då kan vi bara ta upp den här. Det här är primärkällan för det här är hennes källa. Och jag kan dra igenom den här metallsyntesen sen ifall mitt huvud tillåter det. Det är väldigt rätt just nu. Men som sagt, jag kan försöka analysera det här sen om jag orkar. Men den här herran har ingen koll på vad han gör, helt enkelt. Och här är Matikainens biografi. Som sagt, han kan skriva det här själv. Och det vill säga, ja, vi lyssnar på den innan jag pratar. Matikainen har framförallt verkat som mediepersonlighet. Där märks exempelvis hans medverkan i radioprogrammet Fråga Lennart i Sveriges Radio P4 samt hans deltagande i olika tv-program. 5. Under 2016 var han relationscoach i programmet Skilsmässohotellet på Sjön. 6. Höger hakparentes vänster hakparentes 7. I mars samma år valde TV4 att avsluta samarbetet sedan det uppdagats att Matikainen gjort flera rasistiska och sexistiska uttalanden på sociala medier. 8. I riksdagsvalet 2018 kandiderade Matikainen för det politiska partiet Alternativ för Sverige. 7. Han är programledare på Alternativmediekanalen Sveb 2. Så han har erkänt de här uttalandena i den här artikeln. Så ingenting är. Och som sagt, han har inget underlag för det han säger. De här människorna har aldrig det. Det här, och den här mannen är, så vitt jag vet, så vitt jag kan förstå, för jag har granskat honom. Och jag, alltså, jag har inte granskat så mycket så jag kan ha missat någonting. Men han är så vitt jag vet en inkompetent mytoman. Och han vill ha era pengar, det är därför han, eller nu för tiden vill han i alla fall ha era pengar, det är därför han gör det han gör. För att nu har han ju Swish, så det brukar poppa runt på skärmen emellanåt när han står och pratar om muslimer eller vad han nu pratar om. Nu ska han ljuga om relationer, som sagt. Jag tänkte gå till den här först för att visa. Jag vet, jag kommer förmodligen inte dra igenom hela för det här tar så lång tid. Men så han har ingen aning. Det han gör nu, han kan göra en av två saker. Antingen ljuga. Eller en av tre saker. Eller så kan han säga saker som andra kan relatera till därför att det kan vara sant för många människor. Alternativt så projicerar han bara. Så alltså, han menar att det är så här det är för mig, så då antar jag att det är så här för alla andra också. För att han har ingen aning om hur det är för andra människor. Det är en av dem som kommer pågå här. Eller, det kan vara alla tre. Så. För det är det de här människorna, det är det de flesta gör när de... Alltså, du är inte utbildad i en sakfråga eller om du inte vet något om andra människor. Eller om du vill skylla ifrån dig, så projekterar du på din omgivning. Sen sadlade om och blev relationsrådgivare. Ja. Det är bra att hon säger det. Då kan jag jobba med det. Hon säger att han sadlade om och blev relationsrådgivare. Då kan han säga här. Ja, jag tog en utbildning. Jag utbildade mig till pedagog och jobbade med bla bla bla. För den här arbetsplatsen. Och då kom jag på att det var det här specifika att hjälpa par som jag var intresserad av. Han kan inte säga det. Han kommer inte säga det. Är du nu aktuell med den här boken, Rena relationer? Stämmer. Välkommen dit. Tack så mycket. När par i kris kommer till dig, vilka är de vanligaste problemen?
Det brukar ju vara att man inte kommunicerar. Kvinnorna brukar klaga över att mannen inte besvarar deras känslor, inte bekräftar dem. Och männen brukar tycka att kvinnorna tjatar om att kommunicera. Och tycker att jag har det ju bra ändå. Så. 9 gånger av 10 är... Så vitt jag vet på den här punkten så är det så att han, det är en projektion. Det är varför han är singel nu, eller då, 2008. Han kraschade sin egen relation och det var så det gick till. Han lyssnade inte på sin fru. Ja. Han har också erkänt att han brukar örfila folk. Så. Jag gjorde en livestream där jag, med min syster då vi lyssnade på honom prata för Alternativ för Sverige, och då sa han det att han var ute och nattvandra på 80-talet och ja, det var inte något problem. Man fick väl någon gång örfila någon, men annars var det lugnt. Ungefär så, du får kolla upp det själv. Men han erkände att han hade misshandlat. Så vad har han gjort mot sin fru? Men strunt i det. Det som är viktigt här är att det här, han har inte sagt var han har fått den här kompetensen ifrån. Eller att hur han vet att det här är en vanlig företeelse. Jag kan säga så här. Jag brukar vara på kristna konferenser emellanåt, och det som händer är att folk blir väldigt exalterade och därmed så, ja, tänker de inte kanske alltid igenom vad det är som pågår. Vad som också förekommer absolut som oftast är att det är en väldigt trevlig stämning. Ja, folk är snälla och trevliga. Så att jag kan säga det, för jag har varit där. Men jag kan fortfarande ha varit där och ge en felaktig representation av det. Men då har jag gett en källa. Alltså, jag kan säga att det finns en betydande skillnad på volontärerna som hjälper till på golvet. Alltså som hjälper människor och som fungerar som vaktmästare och så. Och på vissa predikanter och pastorer. Och det finns också skillnader på, alltså, på mellan alltså, predikant, pastorer och alltså, olika predikanter. Beroende på diverse saker. Men just att det går att säga att det är skillnad på de som är som går runt, de som arbetar på golvet och de som är på scenen. Att det. Men och huruvida det är i positiv eller negativ mening, det låter jag bara osagt för den här saken, för den här situationen. Men vet du det? Så att det roliga är att de som står, en sak jag kan säga om de som står på scenen är att emellanåt så är de ganska överens med de här herrarna. Så att, med Lennart. Så. Det är kul, alltså på högerkristna konferenser. Men som sagt, det han säger här, det enda stället han kan veta det ifrån är sin egen relation. Annars hade han hänvisat till någonting mer specifikt som... Om man har haft en egen relation. Någonting som till exempel en arbetsplats. Eller att han har läst det. Jag kan hänvisa till det här fängelseexperimentet man gjorde på. Som jag läste om när jag studerade psykologi. Jag tror man gjorde det på Cambridge. Eller jag minns inte var. Men. Och då man började behandla. Alltså man delade upp studenterna, ena gruppen var vakter och den andra spelade fångar. Och det barkade ur ganska ordentligt. Ni kan söka reda på den här informationen väldigt lätt på internet. Men, och då kan jag hänvisa till det. Och så kan jag
ja, använda den informationen. Men som sagt, han ger ingen källa. Så vi, det jag kan utgå ifrån är att han tar från sina egna erfarenheter och han kan som inte applicera dem på resten av mänskligheten eller på majoriteten av mänskligheten. Jag tror inte specifikt Lennart kan göra det. För att, ja, jag litar inte på honom med. Jag litar inte på att han kan det. Är det kvinnan som beställer tid på familjerådgivning? Varför är det så, tror du? Jo, men det är för att kvinnan vill ha det känslomässiga. Det är ofta grunden i en relation. Vi vill kommunicera. Och kvinnor har mer lätt för att kommunicera. Det ligger i det här runda perspektivet. Vad är runda perspektiv? Och kvinnor är enklare för att kommunicera? Jag vet inte. Kvinnor är uppfostrade under andra omständigheter än vad män är. Förhoppningsvis håller vi på att ändra det. Jag undrar vad Lennart tycker om den saken idag. Men och det är, alltså, bland män i hans ålder så är det, som jag vet, som jag i alla fall du lär dig det om du går RFSL då, om du frågar för feministiskt initiativ eller så, eller om du bara i allmänhet, att det vi har män i Lennart Troll där har vuxit upp med att du ska inte visa känslor, du får inte gråta och du får inte bara gråta du så är du bög, vilket är helt okej, du får vara homosexuell, det är coolt, men alltså som när män när män växer upp så lär det ingår inte i paketet att ja, att vara känslosam. Eller att förstå vad det är. Men man kan ju lära sig. Man kan ju låta, om vi nu ska leva med en annan människa så kan vi att bli ett bara ett arrogant svin och så kan vi bara lära oss det. Men det här att det finns, att i relationen finns en miss, alltså bristande kommunikation för övrigt, det är bara sant. Eller att man har brist annorlunda intressen eller står för andra saker eller att man inte är seriös, att du har många olika sådana där saker. Men att man är tillsammans beror också på olika saker. Men att det skulle först ha, alltså vara en känslomässig sak, alltså på emotionen, emotionella planet, det är förmodligen skulle det för min del, tror jag, torka ut ganska fort om man hade det på den nivån. Det skulle inte, det skulle inte finnas någon, ska man säga, inte intellektuell, men inte intellektuell, men det skulle inte finnas någon intellektuell stimulans i det, eller det kanske kan göra det, men det skulle inte finnas någon, man skulle inte bli värderad i, om man bara var ute efter emotionen eller efter sexuell omgänge, så finns det ju ingen, det finns inte någon respekt i det. Det finns inte någon omtanke i det, och det är väl det man är ute efter. Men så gäller på den bedömningen, säger han att du är ute efter känsla, så, och vad nu det runda perspektivet betyder, så jag vet inte vad det är, så har han fel. Och därför så är det också så att de ledsnar ju efter allt tjat, och till slut vill de söka hjälp, och då ringer ju de, för mannen tycker ju fortfarande det är rätt bra, för kvinnorna har inte packat väskan än och vill dra då. Mm. Och de andra, så att säga, 10%, då brukar männen ringa, men de är så att kvinnorna tvingar dem att ringa. Okej. Okay. Ja. Men du menar att skuld och rädsla ställer till i relationerna, hur menar du då? Jo, men vi har ju, jag brukar beskriva det som att vi har en ängel på ena axeln och demonen på den andra. Och det är det här att vi lär oss ganska tidigt att vi lär oss inte vad kärlek är. Och det gör också att vi... Okej.
Att vi har en ängel på ena axeln och en demon på den andra axeln. Nej, min erfarenhet är att folk vill inte ta ansvar. Folk tänker här att om människor ser någon som är besvärad av något och behöver hjälp, och det kan vara väldigt enkla saker, då tänker folk att vadå? Det är därför folk är, alltså, det är som att immigranterna, de är utsatta och behöver att vi hjälper dem. Fast så tänker inte folk att då tänker man att de är skurkar, för att det är så kriminella människor gör. De sitter ju och tigger på gatan. Men vet du det? Att vi har så tidigt att vi lär oss inte vad kärlek är. Ja. Och det gör också att vi låter skuld. Att vi inte vet vad kärlek är och sånt. Och med de här demonerna och ängeln på ena sidan. På varsin sida. Noam Chomsky säger att barn lär sig tidigt, alltså tidigt i spädbarns stadiet, vad rättvisa är. Om någonting är orättvist, så det lär de sig. Så att, men sen är det ju naturligtvis så att om de växer upp i en hel tid, alltså, fast det är inte heller korrekt. Alltså, jag känner ju folk som har vuxit upp i brutala sammanhang och de är fortfarande inte förbannade narcissister. Så det här är inkorrekt. Att när du, alltså du väljer ju själv hur du ska, du kanske inte förväntar dig att du ska få ett respektfullt bemötande. Det är oftast problemet. Alltså för en grupp, alltså. Men alltså det är ju inte så att, men varje individ bestämmer ju själv hur de ska bemöta sitt sammanhang och sin omgivning, alltså människor i sin omgivning. Och att det skulle finnas en demon på ena axeln som säger jag vet inte, vad säger nu den? Att jag måste klappa till personen. Det gör det inte. För att, ja, man gör inte så. Och även det kanske bara, alltså, om man har principen att man ska absolut inte skada människor och försöka utveckla sig själv efter den principen, där är det ganska grundläggande att du inte klappar till någon, och sen så får man ju modifiera sig själv så att man blir bättre, så att man till exempel inte, ja, skriker åt folk, för att, alltså, som små barn man skriker åt varandra, de protesterar, eller vuxna kan också göra det, att man kanske istället försöker behandla situationen. Du behöver inte ha den respekten gentemot kanske till exempel föräldrar, om de är elaka med dig, men för dina föräldrar, alltså om de är arroganta, men alltså om vi bemöter barn eller om vi bemöter andra medmänniskor som vi ändå ska kunna ha ett utbyte med, att det, ibland så blir man osams med dem och så blir det högljutt. Man kan, om vi menar att vi inte ska skada varandra och vi menar att vi ska ta ett ansvar, vilket jag menar, så kan vi lära oss att komma förbi tjafset. Vi kan fortfarande vara oense, men vi kan komma på vad vi ska göra istället. Vi kan komma på vad, lära oss att vi ska räkna ut vad problemet är och hur vi ska lösa det. Men att vi lär oss inte vad kärlek är, och det gör också att vi låter skulden eller rädslan ta över, och det gör också att vi då går in och lyssnar på det språket som kan vara att det kritiserar och vi lägger saker utanför oss själva,
Vi skapar konflikter i relationer, vi tjatar på varandra och vi väntar gärna att vår partner ska ge oss allt det där som vi är så tomma av själva. Det talar bara för honom. Jag vet personer som gör sånt här. Jag vet personer som lägger ut saker på andra. Jag ska inte ge några namn. Men det är väldigt nära släktingar. Och om du beter dig som en skitstövel, då kommer det ju naturligt istället för att kommunicera ditt problem. Alltså, som jag, om du säger hej, jag mår piss. Snälla, kan vi vara med varandra? För jag vet inte vad... Men... så, jag är gärna där för dig i den mån jag kan. Men om du går runt och beter dig som en slösk, då är det ju ganska självfallet att du... Eller om du går runt och projekterar på din omgivning, då blir folk sura och då får du ta att de inte är där. Speciellt om vi är vuxna människor. Vilket de flesta av oss där, då kan vi inte gå runt och be. Tänk om du är 10 år och så ser du att han, en vuxen man säger det här. Vi kan spela det en gång till. Oss själva. Vi skapar konflikter i relationer, vi tjatar på varandra och vi väntar gärna att vår partner ska ge oss allt det där som vi är så tomma av själva. Mm. Att vi pratar fel språk. Visst pratar han om män. Och vi lägger saker utanför oss själva. Vi skapar konflikter i och det gör också att vi då går in och lyssnar på det språket som kan vara att det är kritiskt. Vi lär oss inte vad kärlek är. Ja, och det gör också att vi låter skulden eller rädslan ta över. Och det gör också att vi då går in och lyssnar på det språket som kan vara att det kritiserar och vi lägger saker utanför oss själva. Vi skapar konflikter i relationer, vi tjatar på varandra och vi väntar gärna att vår partner ska ge oss allt det där som vi är så tomma av själva. Mm. Så du tjatar på partnern och du skapar konflikter, det är vad du säger. Det är inte bara män som gör sånt här för övrigt. Men det här är en projektion. Han talar inte för alla män. Han vet inte ens hur många män de talar för. Och som sagt, går du runt och beter dig så här får du ta konsekvensen. Det är helt enkelt så. Jag vet en person, jag gick på en folkhögskola och då var det en person som gick runt och stakade en person, en kvinna. Och han betedde sig för vidrigt. Så jag var ju tvungen att stoppa honom, alltså gå emellan. Jag menar, hans liv blev ju naturligtvis förstört. För att vi bara skar av honom från allting för att han inte skulle göra något mot någon. Det fanns inga iPhones då, så att det var en person som hade en. Men, så det var inte möjligt att spela in. Men annars hade han ju åkt ut. Men helt enkelt, han sprang runt och höll på så här mest i matsalen. Men, och då får ju han sitt liv förstört. Och så blir det ju bara värre och värre för honom. Och jag sa till honom att ska du bete dig så här så kommer du må som du gör. Men de bryr sig ju aldrig om det. Utan de bara fortsätter bete sig som flaskar. Jag vet inte om det är exakt så Lennart Mattikainen har gjort. Men en liten sak du kan göra är följande, att han anklagar andra för vad han förmodligen gjort själv. I alla fall om det är grupper av individer han absolut inte har en personlig kunskap om. Men just det här om att man skulle gå och bete sig som en slösk, som han beskriver här. Det är inte alla som gör det. Folk kanske protesterar och gnäller och det får du göra. Men att vara... Att lägga på saker på din partner eller på dina vänner när de inte har gjort dig någonting. Eller på andra grupper av individer. Det är inte okej. Okay. Som sagt... ja. Så att vi pratar fel språk. Men de försöker fokusera lite tydligare på skulden då. Andra män. Andra män runt omkring i den här gruppen av individer. Sluta låta dem bestämma.
sluta låta dem sätta agendan för hur saker är. För det vet de inte. De här personerna vet ingenting om annat än, än det som finns direkt framför dem. För de är inte intresserade av annat. De är inte ute efter att använda det för att hjälpa någon. Påverkar den? Kan du ge ett konkret exempel på hur den påverkar en relation? Det kan till exempel säga att om du säger vad du tycker så kommer inte du bli älskad. Eller om du kommer och säger vad du tycker så kommer det bli konflikt. Det kan till exempel säga att om du säger vad du tycker, språk. Men de försöker fokusera på relationer, vi tjatar på varandra och vi väntar gärna att vår partner ska ge oss allt det där som vi är så tomma av själva. Mm. Så att vi pratar fel språk. Men de försöker fokusera lite tydligare på skulden då. Hur påverkar den? Kan du ge något konkret exempel på hur den påverkar din relation? Det kan till exempel säga att om du säger vad du tycker så kommer inte du bli älskad. Eller om du kommer och säger vad du tycker så kommer det bli konflikt. Så att någonstans så handlar det hela tiden om att en medvetet eller medvetande gör en tystnad hos oss. Som gör att vi låter bli att tala om vår vilja. Då blir det lätt också att lyssna på det språket och tro att det kommer att bli sämre i relationen. Om vi följer det här språket som handlar mer om tystnad och inte prata. Vad är det man inte får säga? Han har sagt här att man får inte säga vissa saker om vad man tycker för att det blir en konflikt. Vad? Om jag säger att jag tycker att det är en fantastisk idé att spöa barn, då är det ju klart att folk blir sura. Nu tycker jag ju inte att det är en fantastisk idé att spöa barn. Jag tycker inte att du borde röra dig utanför ditt eget hushåll ifall du tycker att det är en bra idé. Och du borde inte heller ha med barn att göra. Men hur, vad är det om de här sakerna? Hon borde fråga det. Men hon kommer inte fråga det. Jag antar att han... Så jag ska inte anta någonting, även om jag kan. Rädslan då? Vad kommer den in i bilden? Rädslan är mer vår känslomässiga reaktion på skulden. Alltså att vi någonstans lyssnar på skulden som säger håll tyst och sen blir vi rädda i samband med det här. Och då vågar vi inte heller kommunicera. Men varför blir vi rädda då? Ja, för att någonstans så har vi inte lärt oss tidigt att om vi kommunicerar och hur vi ska kommunicera. Vi tror alltid nästan att kommunikation kommer att leda till tjat som leder till konflikt. Och sen så har vi inte de här manualerna med oss. Men du lever... Det kan ha någon sanning i sig. Men det ska avbryta där. Det tar för lång tid, jag tänker. Men som sagt, han... ja, det har tagit en halvtimme. Men... Ja, han det säger det inkorrekt. Han vet inte vad vad det han tycker som han inte kan säga som skulle göra hans partner arg. Också ja, nya tider. Så att sen du behöver inte en PhD någonting för att kunna diskutera relationer. Du behöver bara lite sunt förnuft och en vilja att kunna lyssna på vad andra säger. Men jo, nu går vi vidare till den här, till Anna Wallenstam som misslyckades med att rädda Lennarts anseende. Som sagt, här är Lennarts meriter. Jag visade dem. Han har ingenting specifikt att slänga upp. Du behöver inte en examen från högskolan. Om du vill göra någonting annat så är det okej. Okay. Men
Det enda jag har ett problem med är om du är en arrogant bitch. Kommer du rösta på Moderaterna? Nej, men helt enkelt, så han har ingen expertis, och det han kallar sig som vet du, relationscoach eller expert eller något sånt, du kan kalla dig det. Alla kan kalla sig det, alla får vara det. Alla får leka samma lek. Och bestämma reglerna. Bestämma sina egna regler för leken. Så ni ska låta talsyntesen läsa det här. Och ja, förhoppningsvis lyckas jag göra någonting vettigt. I TV4:s nya satsning Skilsmässohotellet guidar relationscoachen Lennart Matika in en par till bättre separationer. På Facebook kallar en ensamkommande flyktingbarn för skäggbarn och vill ålderstesta dem. Jag är glad att det här kommer upp. Jag har ingenting att dölja, säger Matikainen. Nej, uppenbarligen har du ju inte det om du skriver det i en öppen grupp på Facebook. Jag vet inte om det var öppen, men jag antar att den är det. För rasister är oftast inte så smarta. För det första, kritik mot TV4. Har ni någon aning om vilka ni anställer eller vad de ens har? Ni kan inte anställa en person bara för att de är väldigt bra på att prata och säga saker. Jag menar, då hade ni kunnat anställa mig. För att, det är bara det att skillnaden för mig och Lennart, förutom att jag har empati, är att att jag inte försöker exploatera folk som är dåliga på att tänka, är den här delen att jag vet vart min kompetens tar slut. Eller han vet nog också det egentligen. Och så stannar jag upp och börjar fundera och så försöker jag söka ny. Så försöker hantera ämnet. Då hittar jag inte på lösningar. Eller då hittar jag inte på vad saker egentligen är. Utan då säger jag, vet inte. Men Lennart gör inte det, utan han ljuger ihop det han tycker att han behöver säga. Klippet vi såg nyss är att han projekterar mest. Och han gissar att, väl att de flesta har det som han. Och så är det ju, eller det, vi kan ju ha likheter i våra liv med varandra, alltså på enskilda punkter, men det, och vissa situationer vi råkar ut för kan vara relativt likadana, vissa reaktioner vi har kan vara likadana, men alltså det, och så vidare, men helhetsbilden och hur vi förhåller oss till det och så vidare, det kan skilja sig åt ganska radikalt. Men han kallar dem för skäggbarn. Jag redan där vet för att han inte är seriöst, för att jag vet av människor som jag absolut inte har mycket till övers för, och jag använder inte de här, en person kallade det för plusdjursdiktator, men det var för att ingen skulle veta att vi pratade om den personen när vi pratade om personen i fråga. Men att jag använder inte vad den personen var, verkligen inte snäll. Individen utövar härskarteknik över utsatta människor. Det är det som att jag skulle kalla Lennart för meritlös lögnare, för det var när, och ja, han är inte hedrig, men vilket jag kan bevisa. Han sa, han ljög om covid, han sa att ja, men att visst, några har blivit sjuka, men de har ju blivit friska igen. Ni vet, de som inte kom hem från IVA, som min kusin sa. Så att han kallar dem skäggbarn här, det spelar ingen roll vad han tycker om. Eller vad vi borde tycka om immigranterna. Så här resonerar man inte om folk, så vidare de inte utnyttjar andra. Men då har vi bevis på det. Så då tar vi upp och läser vi bara. Men han har ingenting att dölja, så det är bra. Utom när han ljuger.
Fast han kanske mest ljuger för att lura folk. Så då kollar vi upp det här. Och så ser vi vad han säger om det. Ingenting, talsyntesen startade inte. Jag dras grepp. Fredag. Min mus är lite grapp. Eller, jag behöver, vet du, musmatta. Skilsmässohotellet leds av författaren Denise Rudberg. I programmet agerar relationscoachen Lennart Matika en expert och ger par som ska skiljas goda råd på vägen. Samtidigt är han administratör för Facebookgruppen Människan i fokus, där han debatterar integrations- och invandringsfrågor. Dagens Nyheter har tagit del av flera av Lennart Matikainens inlägg i gruppen, som bland annat rör invandrares kvinnosyn och ensamkommande flyktingbarn. Tänk den dagen man ålderstestar alla skäggbarn, så blir det cirka 80% färre att hitta boenden till, skriver han. Ja, här är följdfrågan som Aftonbladets Nöje skulle fråga honom om, som skulle göra dem mer trovärdiga. Källa, var fick du den här siffran ifrån? Och om man kan den här siffran, eller om man kan säga cirka om den här siffran, då betyder det att han vet någonting om de här människorna som resten av oss inte vet. Eller att han ljuger. Som sagt, en vuxen man. Och därmed vet vi, han är inte seriös. Han bara projekterar på sin ohyra på de här människorna. Invandrares kvinnosyn. Jag har inga bevis på att Lennart har misshandlat sin fru eller någonting sånt. Men jag tänker att hans kvinnosyn är ganska på ett sånt vis att han inte borde tala om andra människors kvinnosyn. Vad gäller invandrares kvinnosyn, så är den lika sådär som, alltså överlag som det jag vet. För jag har haft att göra med, jag har vänner som har invandrat till Sverige. Har problemet med människors kvinnosyn, eller människors syn överlag, men nu utgår vi från kvinnosyn. Den är problematisk, men det som ofta händer är att om du växer upp i en situation där det finns en specifik uppfattning, om du är uppvuxen i pingstkyrkan eller i muslimskt hem, alltså om du kommer från Afghanistan eller om du kommer från, jag vet inte, ett sekulärt hem där folk är moderater eller vad de är. Det finns normer som man inte är medveten om. Man vet att de finns där, men man tänker att det här är normalt, man värderar dem inte. Och så fortsätter de att existera i en människors liv, och det är dåligt. För de här normerna säger att bland annat att män är på ett visst sätt, kvinnor är på ett visst sätt, och båda grupperna innehar olika roller under livet, som en ogift kvinna ska vara oskuld och så vidare. Varför ens oskuld finns som begrepp är ju bara att bara för att tycka ner kvinnor, för att ta kontroll över dem. För du är ju inte skyldig bara för att du har kul på en fredagkväll. Du har ju inte gjort någonting oftast. Så alltså att du, alltså, man gör, sen idén med oskuld är väldigt konstig. Du måste ha sex för att göra dig av med den. Så att om du livestreamar dig själv på Pornhub, då det är inget problem. Det är både hyckleri och det är värdelöst. Helt enkelt, han vet inte vad det är. Han samlar. Eller han säger det här för att han har för sig de här sakerna, att det är så här. Men han vet inte vad han pratar om, för att han vet ingenting om invandrare. Det enda han gör är att han projekterar med större sannolikhet sitt eget beteende på dem.
Så vi kan läsa den här. Jag ska bara läsa till musen så att den inte sprattar iväg. TV4-profilen har kommenterat ett inlägg från en annan gruppmedlem som skriver att afghaners dåliga kvinnosyn sitter i deras gener. Mm. Om du har en sån person i din grupp, de personerna vill inte prata med mig. Ja, jag hade precis samma tanke när galenskapen tror att djupt inpräglade beteenden försvinner genom lite information, svarar Lennart Matikainen. Ja, vilken galenskap pratar vi om? Vilken... Vilka djupt inpräglade beteenden... Vi kan bara säga här också att han projekterar, för att hans beteenden kommer inte försvinna genom lite korrekt information. Om vi kunde bevisa att men det här är de hedligaste människorna på jorden, alltså muslimer, vi borde alla konvertera till islam. Han kommer fortfarande inte bry sig. Från hans perspektiv så är det här korrekt, men det är inte korrekt om, inte med nödvändighet korrekt om immigranterna. Som sagt, om vi pratar om den, alltså om den där stalkern som min kompis hade gjort, han hade ju inte brytt sig för att han hade informerat honom, för att det var vad jag gjorde. Jag var otroligt tydlig med honom, och pedagogisk. Jag var jättesnäll med honom och väldigt formidabel och väldigt informativ. Ja, så att, men att så här säger Lennart att han hade samma tanke, alltså att afghaner har dåliga gener, men i och med det här och ja, det finns inget underlag för det här, så rasbiologi är inte en sak till att börja med. För det andra, att, ja, vad ska jag säga om det här? Det här är så dumt. Att, han har ingen profession, han har återigen ingen merit för att kunna tala om genealogi eller vad det heter. Och det här är bara en grej som han har repeterat från någon annan därför att det passar hans fördomar. Som sagt, det är fördomar, för hade det varit någonting annat så hade han kunnat lägga fram en källa. Alltså Lennart. Han kommenterar också en artikel om sexövergreppen i Köln under nyårsnatten. Så sjukt och ut med packet nu, skriver han. Jag vet inte vilka som begick de här övergreppen. Jag vet att det fanns en massa flyktingar, men det fanns väldigt massa flyktingar i Tyskland och i Sverige. Och för min del är de absolut välkomna, men om det är någon som begår sexuella övergrepp så ska de arresteras och prövas, men det har jag ingen respekt för, men att det här är, och sen är det också det att skulle det här hända, alltså ingen har rätt att gnälla på när det kommer till sexuella övergrepp. Folk överlag är absolut värdelösa på att förhålla sig till sånt. De flesta, alltså, som jag vet, förnekar det bara eller drar sig ifrån det. Som att, jag har inget, alternativt försöker de agera och ta ansvar så gör de allting fel. Så här är ett bevis på det. Du kan inte resonera så här runt frågan. Om det finns ett offer av våldtäkt, så det här är en av de saker du absolut inte får göra. Jag ska inte gå igenom så mycket av det nu, men alltså, jag har ju tagit hand om våldtäktsoffer. Det var svenskar involverade i det fallet, och svenskfödda människor. Alla de rövare jag har erfarenhet av är svenskfödda. Och bleka.
och patetiska. Men så att men som sagt, inom alla grupper i alla samhällen finns det, om vi nu ska bry oss om den detaljen, finns det folk som beter sig så här, och det måste vi ju lära oss vad vi ska göra åt. Undervisning är en sak i den meningen att du ska inte hänga med folk som beter sig så här. Alltså folk som säger ut med packet, folk som säger, ska du säga ifrån något? Folk som säger, alltså som säger att, som pratar som, alltså som ständigt beter sig som Lennart. Vad det kan göra, ska du dra dig ifrån? För att det är de här människorna som springer runt och gör olämpliga saker. Alltså jag vet inte. Det var en grupp våldtäkt i en annan kommun här för ett tag sedan. Jag har ingen aning om, naturligtvis ingen koll på vilka som blir involverade där. Men det var ju mer än en, alltså, det jag vet är att om du har en sån här person och folk följer runt dem och de får för sig att nu går vi och gör det här, då följer folk bara efter. Alltså det finns ju tillräckligt många människor som bara kommer gå och följa. Och liksom, jag var felplacerad i särskolan och då var det en kille som gick runt och mobbade yrkesträningseleverna. Och det var ju, jag menar, de killarna var ju för sig inte så smarta, men det spelade ingen roll. Hans kompisar insåg, ingen av dem insåg att, men vad i helvete är fel på den här killen? Vi borde lära, alltså han som ger sig på yrkesträningseleverna, vi borde bara lämna honom. Och det här är lite grann samma sak. Men som sagt, att skicka ut dem, eller att bete sig så här, att repetera de här replikerna, det skyddar inte folk som råkar ut för hedersförtryck. Om vi ska stoppa hedersförtryck så måste människor få komma hit. Och så måste vi, de som deltar i sån verksamhet, som bröder och pappor och så, de måste få, alltså, det är där vi måste hantera saken, och för det behövs utbildning och ett fungerande rättsväsende. En film ni för övrigt kan se om ni vill, den handlar inte om hedersförtryck, den handlar om två barn, men en film ni kan se som är väldigt bra, som är ganska bra, tycker jag, någon annan som har andra erfarenheter än mig kan ju upplysa mig, men det är Bäst i Sverige. Ni kan se den filmen. Så den är en ganska bra porträttering av, det finns inget hedersvåld i den, men det finns, kulturen som hedersvåld existerar i visas bland annat i den filmen. Och så att den ger en viss förståelse för den som är observant, menar jag. Jag är öppen för att tänka om. En automatiker innan står för kommentarerna han skrivit i gruppen. Ja, i alla fall han är ryggrad, så mycket kan vi ge honom. Jag kan vara ganska tuff och ställa mig på barrikaderna. Jag vill ibland provocera. Ibland måste man sparka till för att göra sig hörd, säger han. Ja, såvida du inte är en kvinna på 1,50 i typ 25-årsåldern, så behöver du inte, du behöver bara veta hur du ska använda det. Eller du behöver bara vara någon som folk respekterar för att du är en vettig människa. Bernie Sanders har ingen, alltså han är den snällaste människan som går på den här planeten. Han måste sparka till och han skulle aldrig göra det. Han bara framträder och folk tänker att wow, han är ju snäll, han vill ju hjälpa oss. För att vi har bevis på att han gör det. Och jo, det var en som sa till mig att
Ja, men alla politiker säger ju bara en massa saker om vad de ska göra, och så gör de ju egentligen inte det. Så, du är en idiot. Allt vad våra politiker gör i parlamentet, eller i princip, och så vidare de inte gör något som de borde, så går det att kolla upp. Vi vet vad de gör, vi vet vad de står för, vi vet vad de gör. Vi vet huruvida de försöker hålla sina löften eller ej. Vi vet om de är hedriga eller inte. För att allt det här går att kolla upp. Det är offentliga handlingar. Vad är det här med att ställa sig på barrikaderna? Jag vet inte vad vi menar med det i det här fallet. Men att vilja provocera folk, varför vill du, vad ska du också komma med det? Jag har haft konversationer med moderater som har, eller folk i moderaternas kommentarsfält i vart fall. Och de har ju inte velat, alltså på Facebook, och så länge, och de har, och jag är erkänt för att mina kort ligger och så. Och så resonerar jag bara för att reda ut det de säger, för att de har brutalt fel emellanåt. Alltså människor som skriver där, så då reda bara ut att hur tänker du här och bla bla bla. Och jag behöver inte provocera dem. För att varför skulle jag? Då ger jag ju dem en anledning att backa ur. Men sen, om jag vill få folk att förstå mig. Eller överhuvudtaget, man ska ju vara snäll mot folk och ha respekt. Men speciellt om man vill få folk att förstå en. Men sen är det naturligtvis, får du reta människor. Alltså, om du har föräldrar som är arroganta, svin mot dig. Det är ju bara, alltså inga personangrepp. Och inga hot eller så, men du att det var, vad fan. Drack du etanol till frukost? Du kan ju trycka på sådär på dem. Men att det, för att det, om en person agerar under din förmåga att förstå saker, eller om de är intellektuellt ohederliga, det kan du ju ge dem för. Alltså om du är absolut säker på att det är vad de gör. Men då måste du själv vara hederlig, så att annars får inte göra det. Det blir en väldigt lång video. Nöjesbladet har tagit del av ytterligare inlägg som relationshoten har gjort i Facebook-gruppen. Ja, han är inte en relationscoach. Eller ja, han är relationscoach precis som en fotbollscoach är. Alltså bland barntränare här. Alltså, fotbollscoachen lär barnen att sparka på bollar. Och Lennart sparkar sönder folks relationer. Så. Han har bland annat publicerat ett klipp där han filmat tiggare i Stockholm och anklagar dem för att bluffa. Ja, det är ju normalt. Alltså, det är ju socialt normalt fungerande. Om du försvarar att du har gjort det, då ska du inte ha ansvar för människor. Och nej, alltså, du sitter inte och tigger på gatan. Jag känner giriga människor. Du sitter inte och tigger på gatan för att du vill ha pengar. För att det vore fullständigt förnedrande att göra det. Jag menar, går du igång på sånt så kanske du gör det. Men du gör inte det. Så att de här gör det för att de måste. Och du kan ju läsa på om den saken innan du... Ja. Men det här att folk säger att utsatta människor bluffar, det är inte så unikt för Lennart. Det gör även folk som jag tror är normalt fungerande. Jag tror inte Lennart riktigt förstår vad han gör. Eller han förstår ju vad han gör, men jag tror inte han förstår vad andra människor mår av det.
säger folk att de mår dåligt. Jag känner ju folk som mår psykiskt dåligt, som har psykoser och så. Och folk går ju och de är bara överkänsliga. Som min syster har endometrios. Och då säger folk att nej, men det var överdrivet. Det är bara en värktablett. Det är inte så farligt att ha utslag runt väggarna, runt livmodern. Det är ju inte ett problem. Nej. Svamlar. Det här håller människor på. Och vi bara accepterar det. Eller inte jag accepterar det inte, men folk accepterar. Och samma sak, det var en kille med Down syndrom som berättade för mig för många år sedan att min pappa brukar säga åt mig att hålla käften när jag pratar med honom. Och så berättade jag det för personen som jag var med. Unga killen berättade, eller var en ung man. Och då säger personen jag berättade för att men han kanske har gjort någonting som får pappa, gör att pappa måste svara honom så. Alltså killen har Down syndrom. För sen jag vet vem han är, för jag har lekt med honom när jag var liten. Det finns inget problem här. Förutom föräldern då. Men det är samma sak om ni. Alltså, vi behöver inte tänka långt för att förstå att det här är samma sak. Att det är de utsatta individerna som är problemet. Om du tittar dig i spegeln och tänker den tanken några gånger, så borde du förstå hur omänskligt det är. Om du tänker att du skulle gå och resonera så om andra människors barn, eller om andra människor skulle resonera så om dina barn, det skulle ju absolut inte vara okej med det. Om det är en normal människa, är du okej med det så är du sjuk. Jag har sett dem gå med kryckan över axeln felfritt tills de kommer ner i T-banan och plötsligt är oerhört haltande och vingliga, skriver han. Ja, och jag är rätt så säker på att Matikainen är antingen idiot eller så ljuger han. Han har ljugit förr, så jag ska ta det här som... För jag har ju haft att göra med de här människorna. Jag menar, det här stämmer inte. Och sen, han håller inte koll på vilka av de här som är vilka. Som här där jag bor så hade du den äldsta kvinnan som var här, var i 8-årsåldern. Hon satt och tiggde ute på gatan. Om du ger det på hon, det är som att du skulle ge det på ett barn. Hur folk kan finna att det kanske inte är, det är fan inte acceptabelt att du ska skämmas över dig själv om du gör så. Jag vet vissa människor som skulle göra så, men att du har ju här, det här är en lögn från hans sida. Sen att du har vissa människor som ljuger, eller att du har människor som missköter sig bland immigranterna, det är inte någonting jag förnekar. För de har, det försiggår saker som borde, som jag kanske kan tänka, ska man hjälpa dem, vilket man ska, så borde man kanske försöka trycka på hur de gör vissa saker. Men jag tänker att gå igenom det här. Men som till exempel om det finns missbruksproblem, då kan det vara en orsak till att de inte tar emot hjälp. För att till exempel får de hjälp att tjäna pengar, bärplockning till exempel, då försvinner de pengarna. Alltså försvinner 4 000-5 000 kronor som skulle gå till en månadsuppehälle eller till någonting specifikt. Då kommer ju folk att räkna ut vad som händer, och därför kanske de inte kommer med på att plocka bär. I det fallet vet jag att det är första gången missbruk, för det var en kvinna som hade blå tider. Men det fanns även annat. Men som sagt, just med att det är utsatta människor som kommer hit för att de får inte hjälp hemma. Och det regeringen borde göra är att, som heter det, Henrik Johansson sa, jag tror han heter Johansson, alltså för IRM, det finns ju inte längre, men och EU, att sätta tryck på Rumänien att ta hand om sin egen befolkning. Liksom, det är vi bland annat borde göra.
Lennart ser sig inte som främlingsfientlig, nej. Och Anders Eklund ser sig inte som pedofil. Ingen bryr sig. Jag sa för människors lika värde, det skulle vilken politiker som helst kunna säga. Jimmy Åkesson har sagt att han står till vänster, i mitten till vänster. Men är det förenligt med att kalla ensamkommande flyktingar för sig barn? Uttrycket är allmänt använt av de som jobbar inom polisen och på Migrationsverket. Det är lite ironiskt. Okej, om det här först kommer inom polisen och Migrationsverket, då tycker jag att vi avskaffar polisen och Migrationsverket. Vi kan inte ha... sen han ljuger, han har inte varit på polisen och Migrationsverket. Möjligtvis att han har suttit i en fyllecell, men annars, han har inte varit i tjänst för dem. Såvida han inte har lurat till exempel någon diakon, alltså någon församling eller någon klubb på samma sätt som han lurar sig in i media. Det kan ju vara fallet, men han har inte att göra där. Migrationsverket måste ha ganska hög utbildning för att jobba där. Så att det är där han inte varit. Såvida han inte hjälper flyktingar, men det är ju osannolikt. Och om du företräder flyktingar och du hör att handläggaren kallar dem för skäggbarn och att du inte går genom taket, om du heter Lennart och inte använder din projicerade pondus till att få slut på det eländet, ja, då säger väl det tillräckligt. Men nu ska vi se på Afa Lasse. Jag vet inte vad det här kommer att hända med det här. Och nu har min dator hängt sig. Jag hatar min dator. Så att nu vet jag inte om det finns någon musik i den här videon. Jag ska stänga av ljudet till ljudinspelningen till OBS, så att den inte tar upp ljudet från datorn, tills jag vet att det inte finns ljud i, alltså musik här i. Det finns ett flygplansljud. Så ja. Nu ska vi se en film som heter Möt Afa Lasse, obs, risk för ironi. Om vi nu förstår vad ironi är för någonting. Så jag kan klicka ner talsyntesen nu. Och sen, jag har gjort allt det här på måfå, så det är, ja, där har kvalitet. Men jag menar, jag kanske har det gemensamt med Lennart. Jag inte vet vad jag gör. Den här sista grejen som jag vill avsluta med, så att... Nej, det är jag som är Afa Lasse. Alltså, jag bara säger en sak bara. Inga rasister på våra gator, alltså. Det är för mycket rasister, alltså. Det här är löjligt. Det är liksom, det bara är så. Jag bor på Södermalm och jag liksom fikar på Burma och snackar med mina polare. Och liksom, vi vet finns massa rasister i det här landet. Det är skitläskigt alltså. Så vi brukar liksom jaga upp dem där. För jag menar, vänstern är rätt alltså. Hammaren och skäran på demonstrationer alltså. För det är bara power liksom. Och jag menar, jag i och för sig liksom, mina päron. De var ju sossar liksom. Men jag tänkte, de var inte så här jävla schyssta liksom. Så jag tänkte, jag måste dra mig ännu mer åt vänster. Och du vet, jag... Som sagt, vill ni se vänster föreslår jag att ni kollar upp Noam Chomsky, Slavoj Žižek. Det finns även andra. Jag har dem i min YouTube, på min YouTube. Jag följer dem på YouTube. Det här är bara vad han hittar på. Går du på det här så är du illa påläst. Jag tänker inte visa några källor i den här videon för det tar så lång tid. Men som sagt, du kan bara kontakta mig och prata med mig. Men
han kommer fjanta på så här i 8 minuter. Jag tycker att det här är coolt. Han, jag ska, vänta. Var lite mobbad i skolan och sådär. Men du vet när jag... Fuck. Lasse. Ursäkta. Alltså, jag bara säger en sak. Va? Inga rasister på våra gator alltså. Det är för mycket rasister alltså. Det är liksom, det bara är så. Jag bor på Södermalm. Och och liksom, vi vet finns massa rasister i det här landet. Skitläskigt alltså. Så vi brukar liksom jaga upp dem där. För jag menar, vänstern är rätt alltså. Hammaren och skäran på demonstrationer alltså. För du... Jajamän, hammaren och skära. Ja, vi ska komma och ta ner vår svasin. Det bara, vi kommer. Vi kommer. Och alla kommer bli glada. Vi kommer införa påtvingad glädje på lördagar. Inte gå i kyrkan, vi ska ha påtvingad glädje. Alla ska vara glada. För det är vad Karl Marx vill. Det är bara power liksom. Och jag menar, jag är i och för sig liksom, mina päron. De var ju sossar liksom. Men jag tänkte, de var inte så här jävla schyssta liksom. Så jag tänkte, jag måste dra mig ännu mer åt vänster. Och du vet, jag var lite mobbad i skolan och sådär. Men du vet, när jag börjar sätta på mig kängor och gå runt och bara sparka sönder papperskorgar. Och då blev det häftigt alltså. Så... Om du står till vänster och... Då är du smartare än att leva upp till det han projicerar här. Men se till att orsaken till att han gör det här är för att han faktiskt inte kommer möta det du säger eller gör. Därför att... Du ska vara kompetensmässigt och intellektuellt. Om den här som det han gör här nu, alltså den akt han gör här är på intellekt, alltså är på en empatisk nivå, på intellektuell nivå under det här bordet som jag har datorn på, så ska du vara uppe i taket. Alltså du ska vara så mycket, den fungerar inte, men du ska vara bättre än honom. Men inte bara för att du inte är han, utan du ska du ska kunna göra som jag gör, fast lite bättre. Du behöver inte kunna prata lika bra som jag, men du ska förstå att det här är svammel till att börja med. Annie Lööf ska komma in och skratta åt det här och säga att det där är inte Jonas Sjöstedt eller extremvänstern. Och Ulf Kristersson ska komma in och säga, han ska skratta åt det, men han kommer inte fatta varför. Och Jimmy Åkesson ska komma in och säga, det där är inte en av oss. Då har du fortsatt. Och jag menar, livet, det ska man titta igenom så här. Ja. Och då spanar jag emellanåt så här. Åh, kolla! Där står någon med slips på torg och säger någonting om... invandring, då är det jävla bra liksom. Den jäveln liksom, ska man slå sönder. Du har fattat, du har... Ja, du, alltså vänta, jag ska visa, jag kommer ju inte visa hela den här grejen, men kolla här. Någonting som faktiskt innehåller lite kvalitet. Här har vi Philosophy Tube med Oliver Thorn. Och han gör filmer. Så att du kan se om Confucius. Du kan se om Amy Coney Barrett, Logic. Cesar deltar i den här. Du kan se om tv-spelsindustrin. Pontius Pilatus deltar i den. Du kan se om sexarbete. Det visar sig att Sverige är inte så bra på att hantera den frågan. Du kan se om abortfrågan. Den spelar han en psykopat som kidnappar en parodi av Ben Shapiro. Som Charles Darwin och Karl Marx. Han gör filmer. Och om vi då tar upp
ta upp Charles Darwin och Karl Marx, för den motsvarar ju, det här är ju det hans svar på, vi kan också, det är hans svar på Lennarts ja, grej här. Vi kan säga att det är det, det här gjordes ju före, men se. Det här har han lagt upp källor. Se. Så du kan kolla upp det här, så det finns också grejer inne i. Det finns också grejer i den här videon som jag inte ska spela, men som ni borde titta på. Men så han kommer att sitta och fjanta sig så här i 8 minuter. Jag menar, jag vet att det finns aktivister som inte riktigt har någon plan för vad de gör, men de har ju hjärtat på rätt ställe, så det är bra. Men som sagt, och att de ställer sig och börjar skrika och protestera mot, skrik inte och protestera mot Lennart, har rätt och lär dig att, alltså, kunna använda det av information. Bara vara saklig. Alltså, det här är den enklaste typ av inlämningsuppgift som du kan få på högskolan. Problemet är bara att den ser dålig ut. Och nu klankar jag inte ner på Henriks, inte på Lennarts utseende, jag kollade på Henrik Jensen förut. Problemet är att han låter som han gör, och det är lite störande, men du kan ta det här, du kan ta dig an det här. Och att folk tycker att det är coolt, det är ju lite ofräscht. Du kan säga en stund till. Liksom Soros och grabbarna berättar för mig. Och det... Soros! Okej, hur många av folk som står till vänster lyssnar på Soros? Du är jävla bra liksom. Den jäveln liksom ska man slå sönder. Du har fattat. Du har liksom Soros och grabbarna berättat för mig. Ja, alltså George Soros är nog inte så okej med rasister, men sen han, problemet med honom är att han donerar till demokratiska politiker, och det göder korruptionen i USA. Så det är ett problem med honom. Men och det innebär liksom att vi använder det självförsvar. Så man kan liksom leta upp sådana här typer och så bara, åh, jävla rasse. Nej, men om du blir uppretad av en vänstermänniska, så beror det förmodligen på att du vet att du är fel ute. Och gör du det på att slåss med dem. Så du bara slår sönder de jävlarna. Och nu när den här, alltså så här, svarta snubben i USA blev liksom mördad av den jävla rassepolisen. Då måste vi slå sönder hela stan. Alltså. Där försvann komiken. Skit i corona och allting liksom. För nu måste vi ge ut och visa vår kärlek liksom så. Och det är ju allting i vita mannens fel. Jo, det är det. Allt är ditt fel. Allt är männens fel, allt är ditt fel. Och det beror inte på att de är vita, utan det beror på att ni har haft makten hela tiden. Men jag refererar dig till, alltså, till Vars. Om du tar en debatt med Vars, jag betalar 100 spänn. Jag fixar ihop 1000 spänn åt dig om du debatterar med Vars. Om du tar en timmars debatt med Vars. Jag menar, han får ju avbryta den ifall det påverkar hans mentala hälsa för att göra det. Men om du debatterar Vars. Och som sagt, den här utbrottet i som tog ägde rum i Metropolis, ja, det finns specifika orsaker till det som du är för dum för att förstå det på, men alltså, en sociolog skulle kunna berätta det för dig. Sen förstår du inte det, men som sagt, jag har ju hållit koll på det här istället för att, den här rasistpolisen, han mördade en man inför kameran. Han ströp en person. Han tryckte ner en person på gatan och ströp honom. Om det här är din reaktion på det, så är någonting fel i huvudet på dig. Fattar du bara? Liksom,
De höll på och slavade de svarta och liksom körde dem till Amerika. De fick vara på fälten och var slavar och sådär. Bara på 1800-talet. Det var sjukt alltså. Nu är det dags att prisa tillbaka. Ja. Fuck you. Alltså. Jag vet inte om jag ska skriva någonting till den där. Ja. Sen nu. Det här var du är ro. Alltså, vad fan. Om min pappa tittar på det här, vilket är osannolikt att han har hunnit hela vägen hit innan han somnat i soffan. Men. Vad fan. Varför tittar du på den här gubben? Du kan göra bättre. Gör bättre. Och få betalt för det. Ge mig pengarna. Gör bättre än honom. Han suger. Inte så bra. Lennart Olli. Vem som helst som är socialt normalfungerande förhållande. Om polisen stryper. Alltså om amerikansk polis. Som har, precis som andra system i USA. Har förtryckt. Alltså afroamerikanska amerikaner. I alla år. Och sen mördar dem på gatan. Och sen inför kamera. Stryper en man. Jag trycker ner han på. Och lägger knät över halsen på han. Om det här är en persons reaktion på det. Så. Den här gubben är lik. Idioten som stalkade min kompis. Det enda jag inte hör på den här personen nu. Är att han har stalkat någon. Men det här är alltså. Han ska inte ha följare. Och det faktum är att här. Jag menar, det här kan ju vara likasinnade, men då kanske du inte ska vara med dem. Tack Lennart. Du har förgyllt mig, min dag, ursäkta jag kan säga det. Ha en härlig helg. Kanon Lennart. Den var bra. Hehe. Du får ha en trevlig helg. Vad var bra? Jag borde skriva någonting till dem här. Jimmy Cole Carson. Carston. Yay. De här människorna. Här har vi då den här Jimmy som säger det här. Att jag blir bara förbannad. Det är ju så här jävla tragiskt att det faktiskt är så här jävla korkat. Tack Lennart, du får ha en bra. Alltså, de här människorna, om vi frågar dem så här, så här. Ja, Lennart kör stand-up. Jag kommer. Okej, nu ska jag spela lite lugnt. Jag förstår inte vad i video finner där är
Vad är denna video? Är det, när vi ska skriva arbetsbetyg, vad är denna video? Menar Bergman vad av Bergman när han hämtar ett videon är han så ja. Jag har erbjudit honom att prata med mig, men det har han inte gjort. Det var vad mitt rättstammingsprogram sa, så nu står det så. Märker du på att jag skriver dåligt, så gå och lägg dig. Tecken där. Så ja. Punkt. Hur fan kan människor gå på de här individerna? Reply. Så. Nu är den här videon lång, som jag tänkte visa upp en video från. Eller jag kan visa upp den. Vilka är vi? Den här tjejen här. Ja, jag tycker det är fel. Här ska vi vara. Vi ska inte lyssna på. Men den här tjejen är en långt mycket hederligare människa än de flesta. Och jag önskar henne allt väl. Men vi ska gå ner här. Ja, här har vi. Vi behöver bara ta en. Och det utfärdar en triggervarning här. Stäng av videon nu om du inte orkar. Men här, ni som tänker att invandringen är ett problem. Läs här på vad Daniel Carvalhana säger. Sa för 6 år sedan. Nej, Andrea. Din låt gör oss inte sugna på fler våldtäkter, rån, mord och andra mångkulturella yttringar. Hur tänker Daniel Carvalhana här. Hur känner han till att det är såna här saker som händer? Jag kände inte till att såna här saker händer. Och när jag känner till att saker händer så här visar jag till hur jag vet det. Som när jag pratar om Lennart. Annars så säger jag det här i min egen tanke. Men jag har inte såna här tankar i mitt huvud. Det enda jag kan tänka mig är att en person som begår såna här saker har såna här tankar i sina huvuden. Och jag vet också att inget av de
våldtäktsoffer jag känner har pratat så här. För att, jag vet inte varför, jag kan inte svara på varför i det fallet. Alltså det händer inte. De beter sig inte så här. En av dem skulle bli, skulle de läsa det här skulle de få trigger, alltså det skulle gå sätta igång triggersidan, men om du ser det här så alltså att det blir mord och grejer, brukar Daniel mörda folk, brukar råna folk, brukar begå våldtäkter, är det vad vi ska, för vi kan inte anta någonting annat. Det är precis som att säga att alltså, för min del så är det här precis som att du skulle säga att om vi tillåter HBTQ-personer att det fanns de som sa i USA att om HBTQ-personer får gifta sig, då kommer vi snart få gifta oss med barn. Att du, ingen normal människa tänker så. Tänker du så för att så har du sådana idéer? Och då tänker jag att den enda slutsatsen jag kan dra på den här är att Daniel är knäpp. Och om du väl verkligen tycker att det finns problem som måste tas hand om, så tänk igenom på hur man ska hantera det istället. Lär er hur sakerna fungerar. Lär dig vad hederskultur är om du bryr dig. Om du verkligen bryr dig och verkligen ska uttala dig, så lär dig vad hederskultur är. Lär dig varför folk springer ut på gatorna efter, har du, jag vet inte, efter ett polis, alltså efter polisen mördar en person. Varför de struntar i restriktionerna och bara far ut. Lär dig vad riot är för någonting. Vi vet alla de här sakerna. Utbilda dig i sakfrågorna du ska lägga dig i, som du vill delta i, eller som du tänker tala om. Alternativt, eller rösta om. Du kan inte bara låta de här, Daniel eller Lennart, bestämma hur vi ska bära oss åt. Nu ska jag lyssna på Andreas låt och göra mig själv deprimerad. För att ja, det är en väldigt bra låt, hon förtjänar. Jag vet inte om kanalen är aktiv, men hon förtjänar att den lyssnas på. Så nu ska jag lyssna på hennes låt och stänga ner den här inspelningen, för den är 1,5 timme sen. Och så hoppas jag att min pappa ser på den här videon och prenumererar på min kanal. Och istället för att lyssna på Lennart, så gör egna videor och så gör du egen research. Och så funderar du på vad som kommer hända ifall Lennart får reda på var jag bor. Vilket han kan kolla upp på en ny rum. Men vad skulle hända då, tror du? För att jag menar, han behöver ju inte göra någonting, men vad skulle hända om den här Daniel här är ett fan av Lennart? Vad skulle Daniel göra? Personen som uttalar sig på det här viset, vad skulle Daniel göra mot någon som mig? Varför finns alla de här monstren? En kvinna säger att om kvinnor är mindre monsterösa än vad män är, jag vet inte. Men ja, du hör, det här är idiotiskt, det innehåller inte ens någonting. Länge leve kung Jimmy. Alltså, det betyder ju ingenting. Det är det som också är med högern. Vänstern är absolut osofistikerad när det kommer till att resonera om policy. Det är ett stort problem. Men när det kommer till högern, de är ju bara, de har ingen policy. Följare av Jimmy Åkesson har ingen policy. De vill inte ha någon. Alltså, de har ingen idé om vad som ska hända. Det enda de gör är att följa Jimmy. Men strunt i det nu. Jag ska inte... Men varför... Vad händer om en person som Daniel är, kommer i kontakt med någon som mig? Om du är min mor eller far eller någon som tycker om mig,
tänk på det innan du går och röstar. Eller om du är förälder till en hbtq-person eller om du är förälder till ja, någon, alltså, eller alltså vän med, du kan ju inte låta de här få någon makt. Tänk på vem du ger makten till. God fortsättning.